God morgon och välkomna till Spelkult. Idag något så roligt som en svensk översättning till Codenames, som också fick toppbetyg i Spelkult förra året. Faktiskt till och med det spel som fick högst betyg av alla sällskapsspel förra året. Om ni vill se den recensionen så kan ni klicka på länken här. Jag är av den smått gammalmodiga uppfattningen att ordspel alltid gör sig bäst på sitt eget modersmål. Så därför är det ett nöje att se Codenames på svenska. Spelet i sig är i princip identiskt sånär som på ordkorten såklart, som är på svenska. Och lite tillägg för egenheter i det svenska språket som sammansatta ord. Det finns lite korta regler om att improviserat sammansatta ord är förbjudna. Och att man bara kan tillåta redan färdiga sammansatta ord. Annars så hade det blivit lite för enkelt kan jag tänka mig. Vi är dessutom extra glada idag för Enigma som tillverkar svenska Codenames har gett oss ett exemplar att lotta ut på dagens fredagsquiz. Så gnugga era geniknölar och hoppa in på fredagsquizen så kanske det här kan bli ert. Lycka till och trevlig helg från oss på Spelkulten!